Säsongen 2012 är slut och vi fick fira med dunder och brak. Var serieseger och avancemang till Superettan. Står här med Hans Prytz och David Leijnar, lagkapten och huvudtränare. Hur känns det nu när det har gått ett par dagar sedan sista matchen, Hans? Känslan är bra. Blir mer och mer styrkt i min övertygande om att vi har gjort en riktigt bra säsong. Jag tycker framförallt det är roligt att vi har varit så stabila och inte haft några svackor, utan vi har tuggat på hela vägen utan några dalar i formen. Så det känns bra. Mm. David? Nej, men det är väl samma. Det har lagt sig lite och man har fått smälta alla intryck lite, så att nu är det bara gött att vara. Mm. Jag vet ju att du, David, har påbörjat arbetet med marknad och partners redan inför nästa säsong, och du har börjat med din del inför nästa säsong också, Hans, antar. Precis, inte marknad och partners för mig, men din del. Exakt, däremot drar jag upp i grova drag hur det ska se ut på en försäsong här inför 2013, så det är fullt arbete. Ser det bra ut? Det ser bra ut, tycker jag. Vi kommer att träna nu ytterligare ett par veckor fram till den 15 november, sen får alla ett välförtjänt uppehåll och så kommer träningen att dra igång direkt efter det. Mm. Och för dig då, går det också bra på det? Ja, absolut. Jag hoppas och tror att våra partners är nöjda med året som har varit både på plan och vid sidan. Så att, det känns som att det är många som vill vara med oss inför nästa år här. Och, som sagt, det ser bra ut. Det ska bli riktigt kul. Mm. Går tillbaka till året som varit lite, vi hoppar vidare på 2013 senare i programmet här. Vad hade ni för förhoppningar inför det här året? Du kom ju som ny till klubben också. Mm. Förhoppningarna och målsättningen var ju ganska klar från början. Och vi sa ju inom gruppen att visst, vi ska ta hem det här. Utåt sett gick vi ut med en lite lägre målsättning och sa att vi skulle bli bättre än förra året. Även om inte det lämnade så mycket marginal för oss då. Och försäsongen och träningsmatch gick ju väldigt bra. Och det skapade ju mer förhoppningar. Och det är kul att vi kan leva upp till förhoppningar och förväntningar. Mm. Hur kändes de förhoppningarna inför säsongen, David? Nej, men vi visste att vi förmodligen var det bästa laget i serien. Och vi ville vinna alla matcher egentligen och trodde att vi skulle kunna klara av det också. Nu gjorde vi det som krävdes och vi visade med tydlighet att vi var det absolut bästa laget under hela säsongen egentligen. Så det känns jättebra. Mm. Inför säsongen så var det ju lite snack om Oddevold, de tippades före oss i ÖIS. Kändes det som att de var lika bra? Jag vet inte, det är svårt att säga. De gick ju fram som en furie i sina träningsmatcher och slog det ena superettalaget efter det andra. Och dessutom slog de oss upp i Uddevalla med 3-0 i en februarimatch. De tror nog jättemycket på sitt lag, men vi får komma ihåg att Oddevold fick en förlust redan i andra omgången. Och på hemmaplan mot Kristianstad, och sen fick de kämpa för det också. De var ett jätteduktigt lag, men som David säger, i slutändan var vi ju faktiskt överlägsna seriesegrare. Mm. Det kändes välförtjänt där när ni gick in för den andra halvbacken mot Karlstad. Ja, absolut. Det bara visar ju på Skövde borta till exempel, när vi egentligen inte har något att spela för. Vi spelar ganska bra stund och så vinner med 1-0. Det är otroligt starkt i en sån match, såklart. Så att det visar väl lite på styrkan och vad som finns inom gruppen. Ska vi försöka lista lite av de roligaste höjdpunkterna och målen lite så här, tänkte jag. Det kan vara lite roligt att staka ut enskilda händelser. Om vi börjar med roligaste matchen. För dig som spelare då? Det måste ha varit Utsikten, tror jag. Det var ju fantastisk stämning på läktaren och vi spelade i retrotröjorna och den biten. Och vi gjorde många mål och vann matchen, så att det var väl mycket som var bra den matchen. Eller, för att inte säga perfekt. Mm. Hans? Håller med. Fantastiskt den matchen mot Utsikten och att vi bjuder på många mål. Och det är en stor seger, men starkt i mitt minne ligger också matcherna här hemma på hösten mot Kristianstad och Lund. Två tuffa matcher mot riktigt bra motstånd. Vardagsmatcher, bägge två, som vi lyckas vinna med 1-0 respektive 2-0 och riktigt stabila insatser. Det minns jag väldigt starkt i alla fall.
får hoppas att vi får njuta av sådana matcher nästa år också. Absolut. Ni nämnde båda många mål i Utsiktsvatten-matchen. Vilket var det snyggaste för året? Snyggaste målet? Svårt att säga, men Sebs på Vallala där var ju en bra träff. Han skjuter inte så ofta och inte så bra. Så att det var väl väldigt snyggt. Och sen så gillade jag själva fotbollsmålet. Norrby borta, Emils nick där. Sen hade vi något drömavfall här hemma, någon match som jag inte riktigt kommer ihåg hur det avslutades. Men det var klapp i alla fall hela vägen efter en vändning i backlinjen, tror jag. Så vem som gjorde det, men det får väl någon hjälpa till med. Nej, det är lugnt. Du behöver inte känna så, för jag står här just och kommer inte ihåg ett enda av 65 mål, så jag håller med dagen. Ja. Bara en liten inblick, 65 år. Målsättningen var? Ja, 55. Ja, vi pratade med 55 poäng. Mm. Mål vet jag inte om vi hade någon målsättning på, men 65 år framåt är riktigt bra. Och 61 poäng också. Ja, fantastiskt bra. Hela vår tabellrad är ju hur bra som helst, med 18 segrar, 7 kryss, 65 gjorda, 17 insläppta och 61 poäng. Menar, det är siffror som är perfekta hela vägen. Något att tatuera in nästan? Ja, nu är inte jag så mycket för det, men nej, det är olika. En sista grej som vi ska lista också. Roligaste händelsen kan vara precis vad som helst. Kommer vi på något? Annars kan jag nämna en från läktarplats som var ganska rolig att se. Det var när du och Hans blev rosenrasande på en linjedomare som tog lite tid på sig att lyfta upp flaggan och studsade iväg med Janne Långben steg efter honom och skulle bryta nacken. Trodde han. Så lugnade du ner väldigt snabbt. Ja, jag lugnade mig snabbt så fort assisterarna fick upp flaggan där. Men samtidigt var det bra, för jag kände att det finns lite klipp i steget fortfarande. Mm. Så det var bra. Vad är det för nästa år? Vi håller inte för omöjligt. Det är upp till Kent att bestämma. Ja, vår sportchef får ta det i slut. Precis. Kommer ni på någon annan händelse så här enskilt? Det kan vara precis som helst. Svårt. Det har varit mycket roliga händelser, men känslan så är det Gautio, eller Grästorp bort mot Gautio. Det är en underbar känsla när vi vinner på det sättet precis på slutet, så att det är väl en skön händelse, men som sagt, det finns mycket annat att plocka. Mm. Jag förstår att det är svårt att bara plocka ut en enskild händelse från ett helt fantastiskt 2012, inte helt lätt. Vi snackade lite om 2013 i början av programmet, återgår till hur det är känslan att vara tillbaks i Superettan. Nej, men det är klart att det är alltså större intresse från publik och våra supportrar och även partners och hela den media, framförallt med TV4 Sport, och tidningar kommer följa oss på ett helt annat sätt när det blir derby mot Gais och lag som Hammarby och Halmstad förmodligen och ja, många västsvenska lag, och så att det är klart att det blir ett helt annat intresse, och det gör ju det ännu roligare på plan också. Hans? Superettan är väl det vi minst ska vara i. Vi ska inte vara halva här i division 1 som har varit nu i 2 år. Och vi har egentligen bara gjort det jobbet som vi ska göra. Men en stor eloge till alla våra spelare som har tagit ett fruktansvärt stort ansvar det här året för att faktiskt få tillbaka oss i elitfotbollen där vi ska vara. Mm. Vad behöver vi göra för att bygga vidare och vara kvar i elitfotbollen nu framöver? Vi ska jobba på som vi har gjort, vara tydliga i vad vi gör. Vi var noggranna i vårt försvarsspel, alltid fullfölja i försvarsspel. Se till att vi är lika sugna att gå till anfall och komma till avslut som vi varit nu. Sen att måste vi bli bättre över hela linjen. Varje spelare måste lyfta sig lite vad det gäller varje spelares hela register egentligen. Så egentligen inga detaljer att peka på så, utan bli något bättre över hela linjen, och det ser vi ut också. Sorry. Bygga vidare på den vinnarmentaliteten som har byggts under det här året och med början förra hösten egentligen. Det är svårt att bygga upp en sån, och den ska vi ta vara på i det här läget, och vi får surfa på den och tillsammans med en fantastisk sammanhållning som var inom laget. Men sådana bitar kommer jäkligt långt, så att det ska vi nog fokusera på. Om jag får lägga till en sak och samtidigt avsluta programmet, så måste jag säga att vi
ska försöka bevara den fantastiska supporterskara som vi har också. Det har ju varit fantastiska under hela året med sin sång och dans och så kanske slag på halva serien tror jag. När vi har varit på besök. Ja, stort tack till alla som har följt oss och supportat oss hela detta året. Och alla de, alla ni, har en stor del i det här också. Mm. Jag menar, vissa dagar, vissa veckor går det lite tyngre och då är det en otrolig styrka att ha publikstöd som vi har haft. Stort tack till. Mm. Tycker jag vi avslutar från oss med de orden. Väldigt vackra av dig, Hans. Så tackar jag så mycket från er två. Och så säger jag till er att det är bara att njuta av de bilderna som följer här efter. Tack så mycket. Tack, tack. Yeah.